Lägger era två sekunder efter, skynda på! Jag kommer att tvinga er att sova i uniformen om ni ska behöva ta så här lång tid varenda gång. Albin, det är inte så högt. Ta tag i stången. Blunda om du måste, men kom ner någon gång! 99 sekunder, ha? Ni hann inte. Byggnaden brann ner, människor dog. Jag fick sparken och allt mina kära vänner. Det är ert fel. Så han lämnade dig vid 12-tiden? Ja. Det är så otroligt fånig. Asså? Ja, du vet, vi skulle precis till och... Ja. Ja, du vet. Och så gick han bara. Ja, men du är kanske inte hans typ? Vadå inte hans typ? Vad skulle du säga nej till det här? Ja, jag är ju med en hockeykille. Bra. Du kan ju inte hålla mig. Jag har ju ingenting att hålla mig på. Marcus, det har varit en lång dag. Kan inte du bara vara tyst? Ta det lugnt. Tänk på vad du håller på med, Anneli. Backa! Kan du inte bara ge mig pistolen? Gör det inte värre för dig själv. Anneli, berätta för dem vart jag ligger. Nu. Ge fan i mig! Det är därför det är så jävla skönt att det finns såna tjejer som dig som är så här jävla kvinnliga och härliga, vet du. Yes! Yes! Halt! Kom, ska vi ta en tryckare? Nej, jag vill inte dansa med dig. Oj, flicka lilla, du vet inte vad du går miste om. Säkert! Ja, jag verkligen njöt av din uppvisning. Nej, det är klart, jag har inte rytt med det blodet som vissa andra. Så vet du, men så, ibland är du så förbannat köpig. Och du är så förbannat vacker. Jag tycker så jävla mycket om dig. Håll det inte det att jag vill ligga med. Jo, det vill jag. Men inte... Jag sticker. Jag hörs då. Hej då! Olsson, ska vi hångla lite? Jag är förföljd och sexuellt trakasserad. Vem är som förföljer dig? 1993 års Miss Universum. Vanessa Williams. Hon är ute efter min kropp. Ja, men det är bara tack att ta emot. Hon var universums vackraste kvinna det året. Skojar du? Hon är ju neger. Jag ska berätta en sak för dig. Det är ingen idé att du kommer till mig med dina problem. Vet du varför? För att du är neger. Nej, lyssna på mig. Den svenska polisen samarbetade med alla Miss Universum sedan 1984. Sedan 1984? Japp. Sedan Yvonne Ryding? Men varför förföljer Vanessa Williams mig? Jag har väl inte gjort henne någonting? Men hon brukar göra så. Om hon träffar någon hon bara inte kan motstå. Nej, det är klart. Men jag ska snacka med hon kommer sluta. Lovar du det? Japp, jag lovar. Är det säkert? Det är säkert. Avrätta samtliga. Verkställ orden! Samla ihop alla personliga tillhörigheter som inte är brännbara. Alla hade $50,000 på sig. Vad ska jag göra med pengarna? Bränn dem. Va? Nej, vad fan? Skål!